Hallå allesammans och välkomna till Tes Fredagsspecial och katten med. Idag så har det hänt riktigt mycket och det ska hända mer. Jag har varit och spelat lite pingis och träffat djuren då på Funkibator. Och sedan efter det så har vi varit och fikat eftersom de har FFFFF. Funkibator firar fredagsfraktion ungefär. Så att det har jag varit på. Tog Napoleonbakelse, min nya favorit. Och innan det på morgonen så var J och jag ute och sprang. Så här såg det ut då. Så det gjorde vi. Och det var väl därför jag kunde äta den här Napoleonbakelsen också, kan jag tänka mig. Och det jag ska göra nu, det är att jag ska förbereda mig för bad. Vi ska nämligen bada utomhus för första gången för i år i Växjö, hade vi tänkt oss. Det är ju så himla vackert väder nu. Ja, det, vackert är det, men jag tycker väl att det kan vara lite varmare i vattnet än vad det är. Så det är i alla fall, och till helgen här nu så kommer min syster och hennes nyfödda son och man då hit allihopa på en gång. Så får man träffa lilla livet också. Och det är Matteo. Jag heter han. Och det är himla gulligt. Ja. Men bara ni får det så bra och jag får det så bra, så är jag nöjd. Vi hörs senare.